Hej! Nu tänkte jag berätta lite om testdriven utveckling och tänkte diskutera kring ett exempel. Och det var det precis det här jag skulle gjort på min föreläsning nu efter lunch. Tänk er att vi har ett exempel. Det är tärningar och vi ska komma upp till summan 21 och därför kallar jag det Dice 21. Och kraven är sådär att vi har en spelare och vi har en bank. Och den som av dem som är närmast 21 vinner. En runda består av tre tärningar. Och jag tänker mig vanliga tärningar med sex sidor. Och man kastar alla tre tärningarna på en gång. Spelaren börjar och slår tärningarna tills den är nöjd och då stoppar den. Och då får man spara spelarens poängsumma. Sen börjar banken att spela och den spelar tills den är nöjd och sen sparar man dess poängsumma. Och därefter presenterar man vinnaren. Och hur kan vi nu tänka utifrån de här kraven då? Jo, jag tänker att vi börjar direkt med en testplan. Går från krav till testplan. Och då först tänker jag utifrån jag som spelare. Och då tänker jag mig att jag spelar programmet genom att starta det. Och då kommer vi till någon slags välkomstmeddelande. Och där kan jag börja med att starta spelaren på något sätt. Och det kan ju se olika ut beroende på om du har en webbapplikation eller ett terminalprogram. Sen tänker jag också att vi ska ha den här testen att jag ska kunna avsluta spelet precis när som och då ska inte bli något felmeddelande och då ska ingen vinnare heller presenteras. Sen efter vi har kommit till startsidan så vill jag testa att spelaren slår för första gången. Då vill jag kunna se tärningar, jag vill kunna se poängsumman. Och spelaren ska kunna välja om den vill fortsätta slå ett slag till eller spara summan. Här kan vi också testa att spelaren slår en andra gång och se att poängsumman från första rundan och andra rundan slås ihop. Och när spelaren är nöjd, ja, då ska det bli bankens tur att spela. Och sen slår vi. Så får banken också, så testar vi också för banken att slå en och två gånger eller tre tills den blir nöjd. Och när banken är väl nöjd, då ska vinnaren presenteras. Det här är ett exempel på en testplan. Och det finns ju naturligtvis mer steg att ha i denna testplanen. Och ska vi nu jämföra den här testplanen med kraven, då var det att det skulle vara två spelare. Och då har vi ju i testplanen spelare och bank. Okej. Vi skulle ha en. Vi skulle visa vem som vann. Och det har vi ju i förväntat resultat när banken är nöjd. Vi har att det ska vara tre tärningar. Tre vanliga tärningar. Och en runda ska bestå av tre tärningar. Och det har vi på när spelaren slår. För då har vi tärningarna ska visas. Och poängsumman för rundan ska visas. Och kanske också totalpoängen kanske vi har missat där. Där vi slår ihop spelarens rundor. Så jag tycker den ser rätt så komplett ut. Hur kan vi då ta oss vidare från den? En testplan ska jag säga också är ett levande dokument. Det kommer uppdateras flera gånger under tiden vi utvecklar. Så att vi får med alla tester och kan testa på ett bra sätt. Sen går jag vidare med ett flödesdiagram. Och då tänker jag mig först en startruta. Att vi startar spelet. Och sen går vi vidare till första delen som händer och det är ju att vi initierar spelet. Vi visar en välkomst. Det första, hur det ser ut när vi ska starta. Och möjligheten att gå vidare, det vill säga starta spelarens tur. Och när vi då trycker på, eller liksom tar oss vidare i spelet, så är vi på Play a Throws Dice. Det är nästa ruta och det är en rektangulär form på den. För att det är en händelse,
Då slår spelaren sina tärningar. Resultatet visas på skärmen med vilka tärningar det blir och summa och så vidare, och totalsumma kanske. Och sen har vi en romb och den visar på ett beslut eller ett val. Och är spelaren inte nöjd så sparar vi ju poängen och så får spelaren slå igen. Och då visas ju nya slaget, de tre tärningarna, delsumman för dem och sen totalsumman med förra omgången och denna omgången. Om vi nu då antar att spelaren är nöjd så går vi vidare till rektangeln Dealer Throws Dice. Och där då banken har slagit sina tärningar så ska vi kolla om den är nöjd. Det ska inte stå player satisfied i den romben under dealer utan dealer satisfied. Och om den inte är nöjd så får den slå flera gånger. Slå igen. Och annars är den nöjd så ska vi presentera vinnaren. Så det här är ju ett sätt att se det på. Nu har vi en hum om hur programmet ska gå vidare. Och vi fick ju en del av detta från testplanen. Och då tänker jag lite i klasser nu då. Vi ska ju träna på att skapa klasser. Och jag tänker direkt nu då eftersom det är testdrivet så tänker jag både klass och testklass. Så vi tänker oss att det ska vara en spelklass, Game 21, som håller, eller Dice 21 kanske den skulle heta i det här fallet. Som håller statuset på spelen. Spelet, det vet vems tur det är, spelare och bank och och så. Och direkt då en spelklass till den, eller en testklass till den. Sen ska vi ha en spelare och en spelklass, en dealer och en klass och en testklass till den. Sen väljer jag att kalla round, är den här omgången när spelaren kastar tre tärningar och naturligtvis en testklass till den. Och sen har vi dice, det är själva tärningsklassen. Och sen ett dice-test till den då. Och det här är väl den enklaste lösningen som jag ser. Vi kan också tänka oss att lägga till. Har vi till exempel krav på att det ska vara arv i uppgiften, ja då kan man ju tänka sig en klass som heter Participant och naturligtvis testklass till den. Och då kan man ju tänka sig att player och dealer ärver från den. För då är ju deltagaren participant basklassen och player och dealer subklasser. För vi kan ju säga att player är en deltagare och även banken är en deltagare. Så det är en specialisering av deltagare. Vi kan också utöka det här med att faktiskt konstatera att rundan, round, ska innehålla tre tärningar. Och det är ju i så fall en komposition med klassen Dice. Vi kan också tänka att vi kanske vill ha en grafisk representation av tärningen eller på något sätt specialisera Dice-klassen för att visa det på ett snyggare sätt. Och då bör ju Dice Graphic ärva Dice eftersom Dice Graphic är en specialisering av Dice. Så det här är också ett lösningsförslag som man kan utgå ifrån och tänka på. Och efter detta då så kanske vi får utöka vår testplan med mer detaljerade tester. Kanske en tabell per klass. Försök skriva ner så många tester du kan. Och sen dubbelkolla med kraven igen så att det inte är något vi missar. Och nu börjar då utvecklingscykeln för testdriven utveckling. Och då tänker vi oss att vi startar uppe på den röda där, red. Och så skriver vi, det vi har gjort redan innan här, det är ju att vi har skapat en tom testklass och vi har skapat en tom annan klass. Så att det finns någonting att skriva i naturligtvis. Men så skriver vi ett test.
Testet går naturligtvis fel och då skriver vi tillräckligt mycket kod i vår klass för att testklassen ska passera eller testfallet i testklassen ska passera. Sen går man rundan till refactor och gör clean code. Har vi skrivit en snygg lösning eller behöver vi kanske modifiera den lite? Är den lätt att förstå, lätt att underhålla? Och sen kör vi flera och sen kör man flera varv i den här cykeln, så man skriver ännu ett test och sen så går det runt där. Så om vi då tänker att som vi börjar vår första runda då, då skapar vi klasser, först tomma klasser och testklasser. Men sen försöker man ändå lägga till något attribut och någon metod. Eller så väntar man med attributen och metoderna tills man har skapat sin testklass. Och sen då när man skapat sin testklass så väljer vi att implementera ett testfall. Och ha gärna en sån här att ni på er testplan att ni har en ruta där ni kan bocka av så ni ser att alla testfallen är med som ni har planerat. Och nu kör vi det här första testfallet som vi har implementerat och det kommer ju naturligtvis att gå fel för det kommer inte ens att finnas någon metod som heter den, någon metod vi anropar. Men då så lägger vi till de metoderna och sen går vi vidare och kör om det här första testfallet tills det går rätt. Och sen implementerar vi en eller flera testfall till från testplanen och sen så kör vi de testfallen och då går vi fel. Och då uppdaterar vi vår klass. Och sen kör testerna igen. Och sen så kör man tills kör man runt tills alla testerna är okej. Okay. Av dem man, antingen tar man en test i taget eller två, tre i taget. Det beror lite på vad man testar. Och så här håller man på med testdriven utveckling tills man har testat allt som kraven kräver eller som kraven för att då kvalitetssäkra vårt program. Så det var det. Enhetstestning är tänkt för att det ska öka kodkvaliteten. Och det är också bra när man uppdaterar eller förändrar programmet så att se att det fortfarande funkar som det är tänkt. Lycka till!